När Västerbotten på Grand Hotel invigdes den 20 januari 2014 var det för 24:e året i rad. Evenemanget har utvecklats successivt under årens lopp och är idag en aktuell utställning av profiler, visioner och idéer. Ett färskt tvärsnitt av länet och en av årets viktigaste mötesplatser. Här träffas politiker, entreprenörer, forskare och andra påverkare från hela landet för att utbyta erfarenheter, umgås och ta ut riktning för framtiden. Jag längtar verkligen till Tärnaby. Jag såg nu bilder ifrån Tärnaby och hörde den här fantastiska samekvinnan, glaskonstnären, prata. Så Monica, så var det väldigt roligt. Jag längtar ofta tillbaka dit, men det, nu har det varit länge sedan. I Stockholm finns många makthavare inom både politiken och näringslivet. Och alla kommer inte upp till Västerbotten så ofta som vi skulle önska. Och vill vi då vara med och påverka, så är det här ett ypperligt tillfälle att göra det på plats i Stockholm där de redan befinner sig. There is so much genuine warmth that I sense in them. Maybe they make up for the cold weather. I would love to bring a bit of India to Umeå, and I'm also extremely interested in learning about the economic opportunities that your region offers. Och jag äger ett hus i Glimmersträsk utanför Arvidsjaur och 9,5 mil från Skellefteå. Och det är där jag hittar inspiration och glädje. Utav den här dagen hoppas jag verkligen att alla som deltar verkligen samverkar i syfte att skapa det här gemensamma engagemanget för regionen och för de frågor som är aktuella för att driva regionens tillväxt. Här är en mötesplats för det. Årets tema, kulturdriven tillväxt, förklarades inledningsvis av professor Lars Westin från Umeå universitet. Ja, mitt budskap till Västerbotten och Norrland är att för just naturresursrika regioner så är stadsbildning, stadsbyggande, mycket viktigt för långsiktig tillväxt. Och för att attrahera människor, företag, intressanta verksamheter, så är det mycket viktigt att man tar steget över till en kunskapsekonomi där kultur spelar stor roll. Men fortfarande är det ju så att det finns många som av olika skäl tycker att kultur kanske känns främmande. Och som ännu inte varit på teatern, som kanske inte har varit inne på de museer som exempelvis ligger i Västerbotten, som inte vet att kanske körsång eller fotograferande skulle vara någonting för dem. Det finns många kvar att vinna på kulturen. Under eftermiddagen följde sedan en parad av goda exempel på kulturdriven tillväxt. Ofta via tankens ekonomi, via kreativa samarbeten och inte sällan via nya finansieringsmodeller. Många förmedlar ju med hela kroppen på något sätt, utöver sin presentation, att de verkligen brinner för det de håller på med. Och det tycker jag är jätteroligt att se. Dagen avslutades traditionsenligt med Ella Nilssons berömda Västerbottens buffé. 43 rätter med läckerheter från länet kryddade med 250 gäster och tusentals nya samtal och möten. Vi är här för 24:e året i rad. Vi är fortfarande det enda län som får göra gästspel. Och det beror ju bland annat på det rika skafferiet. Och vad som också då har tillkommit de senaste 15, nästan 20 åren, det är ju att länet verkligen tar chansen och ser Grand som en enormt bra plattform. Invigningsdagen markerar starten för Västerbotten på Grand Hotel. Starten för 3 veckor fyllda av evenemang där många olika aktörer från länet som GeoRange, Biotech, Skellefteå kommun, PVC med många flera bjuder in till möten, samhandling och utveckling. Jag tror att de här veckorna kommer när man summerar sen att visa sig att det har varit väl värda timmar och tid man har lagt här.